1000 kroner da. Ja. Skal jeg ta kort? Ja, ja. Ja. Jeg skal da. Her har du det. Tusen takk. Du kan ikke være med og se litt. Jo, det kan jeg. Ja, sånn som du ser, her er da treningsstudioet vårt. Mange forskjellige og bra øvelser. In pain, take your life with cocaine. But I am who I am, so I do what I can when I can. But I can really do a damn thing. Surprise when I gave the word. Now in the morning I sleep alone. Sweep the streets I used to own. Nya revolutionerande träningsdrickan på bara 399 kronor kan ni träna hur som helst och inte minst ni kan träna när som helst. Och med oss idag har vi fått med Anders Larsson. Välkommen till oss. Tack, tack. Kan du fortälla oss lite vad den träningsdrickan här har gjort för dig? Den har gjort så att jag har fått ett mycket bättre liv och att jag kan kombinera träning med familj och... Yourself off the ground, I said, young man.